hej allesammans och välkomna till en ny vlogg. Fredrik och jag ligger här i sängen. Ja. Vi vaknade tidigt idag, kvart i, nu ska vi se, 8 grekisk tid eller? Ja. Kvart i 7 hemma alltså, fast ja. Nu är vi på grekisk tid så det spelar ingen roll. Kvart i 8 vaknade vi idag, fast jag var ute ganska sent igår. Men, ja, det var det. Igår så vloggade inte jag. Utan vloggen som ni såg igår var ju då dagen innan, om man ska säga. Igår låg vi på riktigt bara, vi gick upp, vi åt frukost, las vid poolen, badade till poolen stängde. Ja. Gick upp, duschade, gick och åt, gick raka vägen hem och las och sov. Ja. Det var allt vi gjorde igår. Och det ser ni då på min fantastiska bränna här. Här ser ni att jag har BH-bandet. Fantastiskt. Jag lovar, jag har smörjt med SPF 50. Och så, men UV:n är så hög här. Så det är vad det är. Så även om vi har läget skuggan och så. Idag har vi hyrt, eller vi ska hyra en bil. Vi ska gå och hämta den innan klockan 10, eller? Yes. Vi ska åka på äventyr runt ön. Mm. Och där får ni följa med. Oh, wow. Nu ska vi gå och äta frukost. Okej, okay, är vi redo? Vi är redo. High five. Nu kör vi. Let's go. Vilken bra high five. Jag tror att jag sagt det tidigare, men som sagt, hissarna är så små här. Och det är så mycket folk. Att det är ingen idé så här vid morgonen och sånt att stå. Eller typ när det har kommit en charterbuss eller så. Att stå vid hissen, för du får ju stå hur länge som helst. Så även om vi bor på våning 5 så traskar vi neråt. Och jag som absolut är ramlar av att, du vet, stå stilla, så borde jag inte vlogga och kamera samtidigt, eller hur Fredrik? Nej, jag tittar ordentligt. Jag kan inte titta på kameran. Känner ni någonsin så här ibland att det känns som att man ska ramla när man inte, förstår du, att det blir så här. Jag ska sätta foten. Varenda människa är här på hela råd och ska tydligen äta frukost här. Vi också, tydligen. Fredrik, surkoppla frukost. Har du ätit? Bacon och kroketter. Ja, och vad? Jag har gjort våfflor med glass, vattenmelon, juice, en macka. Okej, vi har plockat ihop oss, gjort oss redo. Vi ska då gå till det här hotellet som är framför vårt hotell. Det är som ett systerhotell. Där hämtar man hyrbilen då, eller hur älskling? Det stämmer. Så det ska vi göra. Det, alltså det är en minut, alltså vi ser ju vårt hotell här bakom. Vi bara behöver gå runt hörnet på deras entré. Fredrik får en genomgång nu på bilen. Den här har vi alltså hyrt. En Mini Cooper med nedtak. 70 euro får vi betala för ett dygn. Och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. De flesta här omkring vill ha typ så 140, för vi vill gärna ha en cab. Men vi gick liksom via hotellet. Det här är Top Rent och Car heter det tydligen. Men vi gick bara till receptionen och fick tips. Så det kan jag rekommendera. Så nu ska de bara gå igenom så att allt är som det ska. Okej, gick det genomgången bra för dig Fredrik? Genomgången gick bra. Vilken liten bil. Ja. En sån här har min mamma, fast inte med cabben då. Och en betydligt nyare. Han var ganska gammal eller? Den är ganska gammal. Men den ser fin ut. Okej, nu ska Fredrik ta bort taket. Så ska ni få se. Cabriolettmaggan. Hur känner du att jag blir en ny människa nu Fredrik? Oh. Ah. Inget tak till oss. Nu svänger vi av till vårt första stopp för dagen. Det är nämligen Akropolis och stadion som vi ska titta på. Alltså amfiteatern och Akropoliset. Okej, okay, jag vet inte hur mycket det blåser och ni hör, men det här är ett litet café precis vid parkeringen. Och häråt ser det ut att vara amfiteatern också i alla fall. Som vi ska kika på. Här kan ni pausa och läsa som vi läser mer om Akropolis of Rhodes. Här är alltså stadion och amfiteatern. Kolla vad fett. Vi ska fortsätta gå runt här nu, men det är så varmt. Jag ser inte riktigt på kameran. Nu håller Fredrik en på att ta fram sin lilla drönare. Eller sin och sin med vår. Åh, den är jättegullig. Alltså jag var tvungen att ta på mig den här egentligen alldeles för varm skjortan. Den är från Joy Favon, jag älskar den här. Men för att jag måste skydda axlarna och armarna idag. Alltså gumman friterade ju dem igår. We'll be right back.
varmt rekommendera råd om man vill se lite kultur och historia och så. Och inte bara katter. Ja, oh, det är mycket katter. Men dra åt helvete vad det är varmt. Alltså klockan är fortfarande morgon liksom. Så det är ju inte kanske 35 än direkt, men det är fan inte långt ifrån alltså. Det är över 30 i alla fall. Åh, det är så varmt. Och så ska man orka gå i detta. Men det är bra, nu har vi sett detta, det är jävligt coolt. Nu ska vi åka vidare till nummer 2, det tror jag är bad, eller? Ja, det var nummer 2 på vår lista. Utsiktspunkt och sen bad. Mm, just det, utsiktspunkt och sen bad. Ja. Magelsens popsocket, eller sån här klistergrej. Come through again. Det fick min telefon för att kunna gipsa. Nu åker vi vidare till nästa. Okej, vi stannade här uppe på en utsiktspunkt då, men de har stängt för säsongen. Ofta, det är ju ändå högsäsong fortfarande. Ja. Vad konstigt. Det var i alla fall close until the start of the next summer season. Ja, ni ser ju i alla fall kanske lite här ute. Det är som ett coolt utkikspoint. Synd. Det såg jävligt nice ut. Gjorde det? Jaha. Då åker vi vidare. Då åker vi vidare, ja. Vi ska försöka hitta något litet fika nu, va? Ja. Eller om vi ska hålla ut till lunch. Ska vi åka bada nu? Ja, nu tar vi bad. Jag lämnade min kamera och nu filmar vi med iPhonen för att vi ska ge oss ner på den här helt fantastiska badplatsen och bada en stund. Vi ska inte bli sängliggande direkt, utan vi ska bada, kyla ner oss lite innan vi åker till lunch, eller hur, Bubis? Yes. Det är så vackert här, men vi läste nu på skylt att det här är Placa Beach som vi står vid. Och på andra sidan parkeringen så är det Anthony Quinn Bay, så vi går till den och ser hur den ser ut. Okej, nu förstår jag vad de menade. Kolla vad vackert. Oj, oj, oj. Alltså, kolla vattnet, hörni. Otroligt. Vad säger du, älskling? Det här var mysigt. Alltså, jättevackert. Lite väl mycket barn för min smak. Men jag gissar att man inte kan åka till ett ställe som Rhodos utan att vara så. Men det är liksom så snorklande ungar åt en meter åt varje håll. Men kolla vad vackert. Jag har hittat en restaurang efter badet som vi nu har kört några minuter, vi kanske har kört en kvart eller något. Så nu ska vi åka, nu åker vi tillbaka lite för att den låg liksom på vid vägen på andra sidan. Den hade fått, vad heter det, Afanto någonting. Den har i alla fall fått 4,9 av nästan 700 recensioner på Google. Ja, så det tyckte vi var bra, så den ska vi testa. Här ligger också en guldbutik, älskling. Går det bra att köra bilen? Ja, men det går bra att köra bilen. Och du är duktig. Jag glömde vlogga för att jag var så hungrig. Fredrik valde lamm. Säg vad du tyckte om lammet, Bubbis. Nej, det är det godaste lammet jag har ätit på många, många år. Visa på något sätt hur den bara faller sönder. Mm. Och den bara... brutalt alltså. Så tog vi en stor tzatziki, för jag tog en Pepsi Max eftersom han kör bil. Jag tog en stor bärs. Vi tog den här som jag tagit flera andra kvällar. Defriterad fetaost typ. I någon typ av filodeg eller? Okay. Något sånt. Och så är det honung och sesam på. Och sen tog jag en kyckling och då var det ris och pommes. Och helt otroligt, den bara faller så här super juicy. Det här var ett superkanonställe tycker jag. Ja. Ni är vi mätta. Jag kan, om ni kör någonting längs kusten från Lindos upp till Rhodos stad, då kan jag varmt rekommendera det här. Alltså det var så himla gott. Det heter, jag kan ju, står det inte på engelska någonstans på, jo, så här kan ni söka på, vänta. Här ser ni, om ni söker på det så kommer ni till restaurangen. Det var super, super gott. Alltså nu sitter vi i bilen efter maten och det var så himla gott. Vi är så mätta nu. Vi åkte förbi... Här har du det fiket där. Kom upp på gatan. Just det. Är det här fiket på den här gatan då? Ja. Där innanför låg hotellet som vi bodde på. Alltså vi har varit på Rhodos en gång tidigare. Det var när min pappa fyllde 60. Jag och mina systrar med alla mina syskonbarn och hit och dit var här då. Men då åkte vi med småbarn och åkte till en all inclusive resort för att vara på, alltså det var hela meningen liksom. Vi var utanför, den här backen kommer ihåg, och så ligger en keramikgrej här uppe i Fredrik. Ja. Just det. Så vi lämnade resorten en enda dag.
eller hur? Och ja, det var ju väldigt trevligt och fint, kul att åka förbi här ju. Det är ett av de bästa hotellen jag någonsin har varit på. Eller hur ju? Det var jättebra. Det är enda gången vi har åkt på all inclusive innan ju. Ja. Eller typ så, vi hade ju till exempel all inclusive när vi var på Zanzibar eller? Nej, vi hade inte det. Jo, Zanzibar hade vi all inclusive. Varför betalar det för alla? Pinupple, pina colada. De ingick att det är all inclusive. Ja, men vi hade kanske all inclusive, men då jag vet inte, jag tror kanske att det var enda alternativet eller något när vi bokade. Ja. Förstår du? För att vi skete det liksom. Men det är enda gången vi har varit på en sån här riktig charter all inclusive innan, och det var ju jättebra. Då var vi på Eigen Park. Något mer heter det? Eigen Park. Något mer? Ja. Ja, skitsamma. Och det var i alla fall så jävla bra. Det är bland det finaste hotellet jag bott på. Och så jävla fräsch och trevlig. Ja, allting superbra. Fina pooler och bra för familj. Poolbaren var nice. Ja, det var riktigt nice. Men ja, vi är ju nöjda nu också alltså. Det var bara väldigt annorlunda. Så i mapprum och sånt saknar man ju. Ja. Det är nice. Ja. Mm. Nu åker vi mot Lindås. Nu har vi kommit fram till Lindås efter mycket om och men. För att det fanns ju ingen parkering. Eller framme har vi varit en stund, men det fanns ingen parkering. Så nu solskyddar vi oss. Det är dött. Jag kan tänka mig min lilla fläck där inne, tror jag, Fredrik. Också lägg ner solskyddet, det får inte ligga i solen. Du skulle väl ha det? Ja, jag kan ta den här. Ja, jag kanske kan ta lite av den där också förstås. Nej. Så nu, men har vi äntligen fått en parkeringsplats här. Nu ska vi bara gå halva jävla Lindås innan vi kommer fram. Som sagt, vi har varit här. Det här är det enda stället som vi var på när vi, alltså utanför resorten, när vi var i Grekland sist. Så vi har redan varit här, men det blir väl jättemysigt. Nu ska vi ta en liten fika och börja med någonstans. Jag kan tänka mig en glass, Fredrik. Oh, solskydd i alla fall överallt. Nu ska vi då promenixa. Alltså, jag kan ju säga det då. Om det kommer till Lindås, förvänta er varmt och jävligt backigt. Men det är nice, det är jävligt fint här, nu ska jag få se alldeles snart. För jag tycker att en golfbil skulle jag ha hemma. Tror du ville att jag skulle skaffa körkort? Ja, men du behöver körkort för golfbil. Nej. För köra på gatan. Vem sa att du ska köra på gatan? Köra cirklar i min egen trädgård? Ja, nu är vi i alla fall i Lindås stad. Så nu ska vi gå här och chokolucka. Fredrik googlar något, vi ska hitta lite fika. Lite dricka, lite socker. Gud, det är så mycket skugga här, Fredrik. Ja. Tack gode gud. Glassbar som har gelato och yoghurt och allt möjligt. Jag tog en frappe. Åh, de hade så skönt ha sig här inne. Fredrik tog någon. Var, vad var det för? Fresh fruit, lemon delight, sorbet. Ja, den smakade jättebra. Jag tog då en koffein givetvis frappe och en kula lemon sorbet. Oj, vilken kaffesmak. Mm. Jag har ju slutat dricka koffein, som många av er vet, sedan länge. Kanske februari. Ja, när vi kom hem från Bali. När vi kom hem från Bali slutade jag dricka koffein helt. Och har bara smakat, vet, typ så. Fredrik har köpt en ny energidrycksmak, vet, stuckit tungan i och så. Och sen dricker jag typ läsk och sånt med koffein i, men jag dricker inte så mycket det, så det är ingen fara. Men ingenting så här, men sen har det också blivit att jag har slutat dricka koffeinfria grejer. För att, ja, men man tappar vanan typ. Så, men det här är det god. Det är svårt att känna skillnad på kaffe som är speciellt i sådana här typer av grejer. Det smakar sorbetet som den var i sin egenhet. Fredrik hade lemon sorbet i sin. Det går ju. Men vi var här sist och hade 150 skrikande barn med oss ungefär. Så gick jag förbi en sån här, jag vet inte om jag pratat om det redan, men jag och Fredrik har pratat om det redan sen vi kom till Grekland i alla fall. Parfym som är på tapp typ, sån här duppparfymet typ. Jag skulle vilja gå in i en sån, och det finns här, men förra gången så hade vi som sagt 100 skrikande barn med oss. Så det blev inte av, så den här gången så ska jag gå in i en sån. Och sen så vill jag jättegärna hitta lite smycke till min mamma. Min mamma är inte så jättesmyckig, men hon älskar fotlänkar. Så helst så skulle jag vilja ha en
fotlänk åt henne. Men vi får väl se vad det är. Vi fortsätter att gå vidare här på det. Det som var skönt här, Fredrik, var ju att det är så mycket skugga. Ja, det är det. Och det är gött. Det är en helt otroligt vacker stad. Vi gick liksom till utkanten här och lite har utforskat lite. Kolla vad fint. Nu ska vi gå liksom tillbaka mot The Square igen. Och se om vi kan gå en annan avstickare och hitta den där parfymfabriken. Kolla bara. Så jävla grekiskt idylliskt, älskling. Eller hur? Lite blått på resa. Någon som sjunger Mamma Mia i hörnet och så. Åh, nu har vi gått Lindos runt i några timmar. Jag vet inte, klockan börjar bli ganska mycket. 4:30 kanske. Alltså, tiden går så himla fort. Trots att vi tycker att vi har gjort hur mycket som helst och ingenting på samma gång. Så tiden rullar på. Men nu är vi på väg tillbaka till bilen. Och alltså, nej, klockan kan inte vara 5. Det måste vara 4 typ. Och det är så varmt. Alltså, det är på en nivå alltså. Nu kan vi inte gå mer i solen. Så nu ska vi se om vi kan hitta en vingård på vägen hem. Jo, supermarket. Och supermarket, så vi kan köpa typ lite kryddor och sånt. Vad var det mer vi sa att vi skulle tänka oss göra? Pottery. Pottery, ja, just det. Pottery. Någon liten keramik. Sån var vi på sist liksom. Ja. Vad funderar du på? Här ska vi köpa vatten. Köpa vatten? Köpa vatten. Okej. Okay. Vi satt oss lite här nu precis, halvvägs promenad till bilen. Thank you. Hey, it's recording now. Yeah, it is. Okej, okay, Fredrik hade beställt det. Jag tog en öl. Fredrik tog, visa vad du tog. En Heineken Blue som är 0,0. Och det här är den? Ja. Oj, den var riktigt... Jag då är ju då egentligen ingen jätteöldrickare. Utan när jag redan är packad. Eller det är någonstans riktigt varmt. Så är den blaskig. Det får inte vara någon specialöl. Det måste vara något blaskigt helvete. Som släcker törsten bra. Åh, det gjorde det här. Nu behöver vi också lite vatten. Nej, men vi sa att vi sitter här lite grann. Dricker lite... Sen åker vi till de sakerna vi sa. Ja. Jävlar vad man går och går och går. Nu förtjänar jag att sova, Fredrik. Här har jag precis druckit den ju. Kolla här. Där ser man då det stora typ slottet. Eller vad man ska säga. Ja, ja, vad har du så jävla bråttom för då? Ja, förlåt, jag stod som ett arsle. Det var inte ens fel, men jag kunde väl vänta. Men alltså jag pekade i 15 sekunder. Ja, ja, nu ska vi betala parkeringen. Så här ser man lite utav Lindos då. Fredrik ska köra lite med sin drönare nu. Och medan han gör det så ska jag sitta lite i bilen. Så jag hoppas att ni får något fint material här då. Swirly swirly vägar nu i, jag vet inte hur länge. Alltså jag vet inte ens vart vi är alltså. Vi är uppe liksom, en del av utsikten har varit så, ja men alltså, ja, vi har varit så högt upp. Så jag vet inte ens, nu har vi ändå åkt neråt fett länge. Men vi har 7 minuter kvar until destination. Okay. Vi såg ju hur kartan ser ut. Ja, precis. Kolla. Damn girl, går det bra att köra älskling? Det går jättebra att köra. Ja, bra. Åh, vi gjorde en chansning. Det stod stängt på Google, men det har du också gjort på flera andra saker som vi har tittat på och som har varit öppet. Det här var ett winery då, vad hette det dess? Anastasia. Anastasia, någonting. Ja, men vi chansade i alla fall eftersom vi ändå skulle den här vägen hemåt. Men det var så jävla stängt. Det är utbränt också lite grann. Så det är väl... Det har brunnit här i närheten, så vi ju. Så det är frågan om det har brunnit här också. Ja, kanske. Jaha, då åker vi vidare. Ja. Vart vet vi inte. Supermarketen, en stor vill vi åka till. En stor supermarket, yes. Nu är vi i staden innan Rådås stad. Oj, vilken liten penis han hade. Du älskling, vad heter den här staden? Någonting på H, Karapurbry. Nej, jag vet inte. Jo, nu, försök nu. Karapurbry. Ja, okej, hur som helst har vi hittat en lite större supermarket. Där vi förhoppningsvis kan köpa alla kryddor och sånt som vi som sagt köpte, eller jag vet inte om jag har sagt till er, men vi köpte massa kryddor när vi var här då för två år sedan. Oj, kolla! Vad stor! Och de är slut allihopa hemma.
Så nu ska vi på jakt. Vad är det jag ser? Tinted UV. I'm a buy that. That for me. När jag går in i ett lands kakaffär eller kakaavdelning, då är allt jag tänker på Josefin. Tänk att vara utomlands utan Jossan och få köpa lite kakor för att hela henne, tycker jag. Fredrik gick och pratade telefon med sitt jobb. Jag får inte jobba när jag är på semester, men han får jobba för att han måste. Han är så duktig sjökapten. Det är i alla fall en väldigt, väldigt stor affär. Jätteroligt att gå i. Det är synd, vi har inte så mycket plats och sådär. Typ att handla med hem och så. Det var kryddorna som var det viktigaste och jag hittade precis de jag ville ha. Så det var ju jättebra. Så köpte jag lite snacks till ikväll. Sådana här köpte vi häromdagen på minimarketen på hotellet. De här är så goda. Om ni inte har varit i Grekland och ätit de här. You should book that ticket and eat them. Caprices, här är chipsen. Kom igen nu då. Lays paprika för fan. Lays paprika. Lays paprika. Lays paprika. Nej. Nej, jag får testa något annat. Vilken avancerad korv. Vi köpte olivolja och kryddor hem. Och jag köpte salsa och dipp. Till rummet. Det är du, älskling. Det är det. Bra vinkel ändå. Vilken snygg vinkel. Åh. Jag ser nu var jättestora hiss. Ja, den är inte större än så här. Elva säger att nu har vi precis lämnat tillbaka bilen. Det var inga konstigheter, det var ju här på hotellet. Och nu står vi i hissen på vägen upp. Ja. Alltså, så jävla trött nu. Vilken rolig dag. Vilken fantastisk dag. Men nu är jag trött. In en lite AC. AC. Fredrik är på toa. Jag satte mig i sängen. Åh, vad trött jag är. Jag har i alla fall inte bränt mig någon nytt idag. Och det mesta utav brännan från igår har faktiskt lagt sig. Det är bara här precis på upparmarna som de är lite röda. Ni ser ju. Men här har det lagt sig helt på typ armen och så. Det är jävligt skönt. Men vi har varit duktiga. Alltså riktigt vassa på solskydd idag. Och varit. Jag hade faktiskt inte nerkabbat speciellt mycket. För det blev så himla varmt. Man körde sällan så fort att det liksom fladdrade lite. Just nu så är jag skittrött. Klockan är snart 7. Och jag tror att vi båda egentligen börjar bli hungriga. Det är bara att värmen fortfarande, ni vet. Ja. Vi tänkte, vi såg nämligen att de hade volt här. Alltså utkörningsgrej. Jag ska titta om det finns någonting gott och se om vi... om vi ska beställa någon mat kanske och titta på film i sängen eller något. Skittråkigt tycker ni då. Men det är ju sånt som är så gött på semester ju. Att man kan bara... chilla pungeluring. Så att säga. Jag ska se vad Fredrik tycker. Fredrik föreslog, vi åkte förbi en thai-restaurang precis här innan. Alltså då är precis i slutet av staden som är innan Rådostad, där vi kom med bilen. Efter att vi hade varit och handlat så åkte vi förbi en thai. Och nu blev vi lite sugna på det. Så jag ska kolla lite vad det finns. Och vad... som erbjuds. Och då tycker ni bara, gud vad tråkiga ni är. Och då tänker jag, nu är du tyst. Jag och Fredrik är många saker, men vi är inte så tråkiga. Vi är kanske inte så spännande heller, men vi är inte tråkiga. Ska jag kolla, medan Fredrik är på toa. Jag är naken. Fredrik ska hämta mat. Ja. 11 minuter. Volt funkar även. Ja, det är smidigt. På Rådos. I samma app, jag behöver inte ens ladda ner en ny Volt-app. Nej. Very cool. Och det kunde översättas till engelska. Inglis. No hable. Inglis. Inglis. I alla fall. Nu är jag skittrött. Jag ska gå och duscha och tvätta håret. För jag är svettig. Jag får bort alla de här 500 lagren av solskydd. Imorgon blir det snälla en pooldag. Fredrik vill åka sån här, du vet, uppe i luften bakom en båt. Vad heter det? Jag vet inte. Jo, men det heter ju något. Sky sail eller någonting. Och det är så här, du vet, när de flyger. Det är liksom ett snöre från båten och så sitter de i en ballong liksom. Eller liksom en ballong över dem. En fallskärm, ja. Så han flyger skit högt upp. Fredrik bara, det vill jag göra. Jag bara, okay sir, if you want to, you can, but you're stupid. Så, testamentet blir klart ikväll. Jag sa det, jag är ju ung och fertil och rik. Jag kan hitta mig en ny kar. Eller hur, älskling? Nej, det kommer inte. Jag är rik på kärlek alltså. Ja, nu ska jag gå och duscha. Nu ska jag gå och hämta mat. Bra.
Åh gud, det var en helt fantastisk dusch. Fredrik kom precis tillbaka till maten. Okej, jag vill bara ge er några snabba skönhetstips, för det är ju ändå vad den här kanalen handlar om. För det första kan jag säga då att jag köpte ju då här på Rådos Sålder känner jag oss nya 76. Det är alltså deras limiterade after hours som de släppte förra året eller så. Den har de alltså släppt permanent nu 76. Och jag tror den är väldigt lik. Jag måste som sagt jämföra den mer exakt när jag kommer hem till after hours grejen. Men den doftar så gott och jag har fan doftat gott trots svett allt den här gången hela dagen idag. Älskar. Sen köpte jag och Fredrik den här. Jag vet inte vilken av apoteken vi var inne på. Såg ni det i första vloggen? Kanske, kanske inte. Jag kommer inte ens ihåg. Men nu som helst så hade vi ingen after sun packad. För jag glömde ju en hel hudvårdsnecessär hemma. Och det här är Eucerins after sun. Och den heter sensitive release. Och det är en sån här gelkräm. Alltså den är som en kräm. Men den, ser ni, den är jättelätt. Och det är en av de skönaste after sunnen jag någonsin har testat. Ja, min gamla favorit som jag alltid brukar ha med mig after sun väg. Jag har två stycken favoriter. Det ena är Evis. De har typ en fuktkräm. En after sun typ. Och Nivea har en svinbra after sun. Det är ju två av mina absoluta favoriter. Det här var verkligen bara, ingen av dem fanns på apoteket vi var på. Tog vi den här, för den var liksom ny, den stod så på en displaygrej typ. Och sen vill jag bara säga det att jag glömde ju då typ all min hudvård. Så jag släppte bara ner det, alltså jag släppte bara ner det jag hade en liten necessär typ i bilen. Efter att vi var borta förra helgen. Alltså innan vi åkte då. Och det här är Paula's Choice Calm-serie, en av de bästa serierna för min torra hud. Punkt året runt. Fantastisk efter solen. Och helt fantastiskt även på vintern. Jag har tonen och serumet med mig. Det finns också typ en kräm och rengöring och så. Men det är de produkterna som sticker ut. Och den här använder jag då som nattkräm. Det här är Comfort Zones Hydra Memory. Den här har jag inte tagit på än. Jag har tagit på de andra två produkterna. Och bara, den är så jävla bra. Alltså jag kan inte på en nivå berätta. Imorgon så ska vi vara kvar på hotellet. Vad heter det? Kanske spa lite. Var vid... vid poolen och sånt. Då kan vi prata lite mer skönhetstips. Men nu ska vi titta på Beck och äta mat i sängen. Okej, här har vi då först en. Åh, vad starkt den här luktar. Åh, gott, det här finns inte i Sverige någonstans. Det här är det bästa thailändska köket har att erbjuda. Det är alltså papayasallad. Och sen har jag min, eller? Ja. Där är en krapao med kyckling. Det luktar också jättestarkt. Jag älskar starkt mat. Och det här är mina nudlar. För det tog en räknudel eller? Ja, räknudel med minst chicken. Och sen har vi till papayasalladen sticky rice. Alltså det är så gott att doppa i. Ska hälla ut den här. Åh, vad varmt. Att stoppa, alltså doppa i. Göra en liten boll och doppa i som, eller så heter det som tam. Ja, men i papayasalladen. Papayasalladen. Åh, gud, nu njuter vi. Vi ska titta på Beck. Ett nytt liv. Ja. 43, nu är vi snart, det har tagit 1,5 år. Ja. Men nu har vi snart tittat på alla. Snart kommer det fler. Snart kommer det fler, nu äter vi. Jag ska smaka. Den här, before I cut the camera. Och det här ägget skulle jag vilja ha bort, vad äckligt. Mm. Var det gott? Mm. Oh, jävlar. Very spicy, på Rådos var fucking spicy alltså. Okej, då gör jag så här en liten boll. Åh, jävlar vad god. Okej, vad heter det här stället? Jag måste komma ihåg, jag måste tipsa er som vill ha bra timeout här. Ja. Lotus heter det. Lotus, Coca-Cola. Vi överlevde en bäck, eller hur älskling? Yes. Båda. Den var jättebra. Vilken det nu var vi såg, jag kommer inte ihåg vad den hette, men jag sa det innan. Den var jättebra. Maten, det är den bästa timeouten vi har ätit utanför Thailand, eller hur? Ja, det är det. Alltså, inte bara att vi var hungriga nu, utan den var så jävla bra. Alltså det var verkligen superautentisk, jättegod. Det var som att vi var i Thailand på ett hotellrum liksom. Och den var stark. Vi ville ha den stark och den var stark. Mwah! Ja. Chef's kiss. Så jävla gott. Jag är jätteglad att vi valde att käka det även om det är så jäkla god mat i Grekland. Men med det så avslutar vi dagens vlogg där. Jag tänker att vi vloggar imorgon med. Och då tror jag att det blir en rolig vlogg. Fast mer på hemma turf. Och Fredrik ska åka sån här högt uppe i luften. Hur jag nu ska våga titta på det. Det är en annan sak. Vi får se om jag döper nästa vlogg till Fredrik är död. Det är möjligt. Tack för att ni tittade idag. Och sen ses vi igen i nästa vlogg.
Hej då.